En geometrisk talföljd med kvoten 2 är summan av de fem första talen 1860, vilket är det första talet. Så då får vi titta på en geometrisk summa S. Är det då detsamma som A, K upphöjt till N minus 1 och sen K minus 1. Så här då så vet jag att summan är 1860. En lika med. Och så sen det här första talet som jag inte känner till. Däremot kvoten är 2. 2 upphöjt till, och det var 5 tal. Så 2 upphöjt till 5. Minus 1. Genom 2 minus 1. Sådär. 2 minus 1, det är 1. Så jag får 1860. Är lika med A, parentes, 2 upphöjt till 5 minus 1, sådär. Och så delar jag med parentesen här på båda sidor, så får jag att A är lika med 1860, 2 upphöjt till 5 minus 1, sådär. Och sen får vi ta och räkna det här på räknedosan. 1860 delat med 2 upphöjt till 5 minus 1, slutparentes, sådär, och då får jag lika med 60. Så svar, det första talet är 60.